Då ska vi titta på ett verktyg som heter Curipod, så där stavas det. Och com så kommer man till rätt adress. Det här är ett verktyg som utgår från någon slags powerpoint som man där lägger in interaktiva saker i, bland annat AI. Och det här är då för att dra nytta av AI som en som i ett klassrumssammanhang där man arbetar tillsammans. Annars så arbetar man ju mycket med AI enskilt, men här drar vi nytta av att vi är i en klass. Och här är det svensk historia som gäller så det här trycker vi på den här. Eh, och då får vi upp olika typer av eh, slides här. Och här har vi lite olika saker som egentligen inte har med A att göra. Men här har vi en som handlar om tidslinjer. Så här får då eleverna skriva i sina mobiler. Och gå in på den där adressen där som ni känner från en del andra verktyg. Eh, och eh, då får de upp det här i mobilen och så ritar de en tidslinje. Det som är specifikt här som jag tänkte visa är den här. En så kallad feedback funktion och här är den då en ganska bred fråga som man då kanske kan ha som en examinerande uppgift. Och då får de helt enkelt skriva in svaret på den här stora frågan. Och sen så kommer det att ske en feedback. Vi ser här hur det ser ut för eleven. Då ser det ut så här. Man kan ställa in då hur många minuter det ska vara och man kan öka på också här om det behövs. Och så här ser vi då vad eleverna, hur många som är med och var vi befinner oss. Det står också feedback där. Så då skriver de och så blir det så att då får lärare en feedback också och då kommer den i form av AI så att den genererar ett AI svar på den här. Och jag kan också själv skriva in lite grann vad det är för jag har tänkt mig för svar så att den liksom hittar rätt bland allt material och så där. Så Sen ska vi se lite grann hur det här ser ut på eh, baksidan också. Eh, det är ju så att här ser vi då resultaten. Det här ser inte riktigt ut så här när man körde live, men det är det här vi ser som resultat nu då. Här ser vi många som var med och eh, personaliserad feedback. Här har vi ett typ av svar då. Eh, Sverige är neutralt och eh, vi håller oss utanför kriget. Och låter tyskarna åka genom Sverige till Norge. Vi säljer järnväg till Tyskland. Så här kommer då AIns ja, svar. Och där har jag också då som lärare kunnat gå in och redigera. Och det som är den stora vitsen, tänker jag, att här får vi stöd av AI, men det är läraren som ger slutbedömning. Vi får ju en ultrasnabb eh, feedback här. Sen kan man ta upp de här också på stor skärm och diskutera de här och se vem som hade den bästa förklaringen. Här. Ja. Det var det här. Tack så mycket.